Allting i hela universum är ju uppbyggt av pyttesmå atomer. Och vi kan ju inte se de här atomerna, men med hjälp av en flörtkula, eller några flörtkulor här, och små magneter så tänkte jag man kunde i alla fall få lära sig någonting om de här atomerna, även om vi inte kan se dem. För då är det ju så att det där skulle det kunna föreställa en atom, och den där som är blå skulle vara en annan atom, och den här gröna skulle kunna vara då en tredje atom. De atomer som finns ute i universum, de har inte speciella färger så här. Men vi gör det här för att det ska bli tydligare när vi lär oss mer om atomer. Då är det så att atomerna väldigt sällan är ensamma, utan de sitter oftast ihop så där. Där sitter två röda ihop och där sitter en röda ihop med en annan atom. Och vare sig de sitter ihop och är av samma sort, eller om de sitter ihop av olika sorter, så kallar man det här när de sitter ihop, så kallar man det för att det är en molekyl. Men det finns ett speciellt ord för när de sitter ihop och är av samma sort allihop. Nu har vi ju två atomer här av samma sort, det är en molekyl, men om de är likadana så kallar man det här för ett grundämne. Men är de av olika sort, de här atomerna, så kallar man det för kemisk förening. Och i hela universum så finns det ungefär 100 olika sådana här atomer. Alltså 100 olika ämnen, 100 olika grundämnen. Och de kan sitta ihop på väldigt, väldigt många olika sätt. Oftast så sitter de ihop och bildar kemiska föreningar. Och det kan ju vara sådana ämnen som du känner till, som glas, eller vi kan ta ett sådant kemiskt förening som papper. Eller. Här har vi en som vi har överallt runt omkring oss, det är plast. Då ska vi se här vad vi har. Alltså vi hade det där, det var två atomer. Här har vi tre atomer som sitter ihop. Vad skulle man kunna kalla det där för? Jo, man kan kalla det för en molekyl. Man kan också kalla det för ett grundämne. Och här, om vi sätter ihop fyra atomer så här, vad är det nu då? Ja, då är det ju fortfarande en molekyl, men i det här fallet så är det en kemisk förening. Så här ser det ut i hela universum, att de här molekylerna och atomerna är ihopplöttrade på massa olika sätt. Och jag tänkte att vi titta på några typiska grundämnen också. Det har jag här. Här har vi ett grundämne som du säkert känner till. Det här som jag har en mycket, mycket, det är så tunt det här som ligger här. Det kallas för bladguld. Det här är alltså grundämnet guld. Så det här tunna, tunna skiktet av guld som endast är 100 atomer tjockt består rakt igenom av guldatomer. Och guld har ju väldigt speciell egenskap, alltså den är ju gul och den är glänsande blank och sådär. Men guld har också den egenskapen att den vill inte blanda sig med några andra ämnen. Därför brukar man också kalla den för en ädelmetall, eftersom den är en metall då, som inte vill blanda sig med några andra ämnen. Det här är en annan metall som har lite andra egenskaper. Det är också ett grundämne. Och det här är grundämnet tenn, som har den mycket speciella egenskapen att den knakar när man vrider på den så här och böjer på den. Och tenn vet du säkert kan man använda och gjuta tennfigurer av. Det är jättekul. Man smälter den och så får den stelna i en sån här form så kan det bli tjusiga figurer. Ett tredje grundämne som också är en metall. Det här är metallen koppar. Och här ser ni bara på vilken färg de har, att de har olika egenskaper. Men de har också den här glänsande ytan, vilket gör dem till att de alla tre är metaller. Vi kan gå tillbaka till de här. Kul, ska vi se och repetera lite grann vad vi hade här. Vad var nu det där? Vad skulle man kunna kalla det här för? Ja, det är ju tre atomer och det är ju en molekyl. Men det är ju en kemisk förening eftersom de inte är likadana. Och vad skulle vi kunna säga om det där då? Ja, det är ju sex atomer som bildar en molekyl.
Och eftersom de inte är likadana så är det ju inte ett grundämne utan det är ju en kemisk förening. Och vad skulle du då kalla det där för? Vad skulle du kunna säga om den som ser ut så där?